En produkt av tung funk och 90-tal. Svar på BG, DG, Das Effect, Smith & Wesson. Du ser som att du sitter i processen. Jag tror nog att min uppfattning för versen blivit bättre. Det släpper för gatorna i UA har börjat bli till Sveriges svar till Bronx i New York. Hur då? Vad vill de reflektera med?